av min första ritning. Och för att göra den så vill jag ha en bra mall, eller så vill säga en bra template. Jag tänkte ladda in den som vi har i A-modellen. Om vi väljer Open and Unload på A-modellen. Så. Och så går vi ner till våra ritningar som vi har här. Vi väljer den nu och vi tar den som heter A3BH90. Skapa en sån ritning nu och så går jag till den. Här har vi den fina mallen som vi brukar använda. Vi tar den här ritningen och så väljer vi Edit Family med den markerad. Nu väljer vi Load into Project och vi väljer Vent här. Så, vad bra. Nu kan vi skapa de ritningarna. Nu går till min ritning som jag redan har gjort här och så tar jag den här Isoparametric A3 Landscape och så kan jag byta ut den mot A3 BH90. Så. Så bra va? Vad jag också måste göra det är att länka in modellen igen så jag väljer Reload. Så. Oj, den var visst öppen. Vi får se till att stänga den. Och så kan vi fortsätta med våra ritningar. Den första ritningen som jag gjorde nu, den heter bara nummer 7. Men när det är ventilation, då ska vi också döpa dem till rätt standard. Så. Så vi kollar här på först nummer, framför 1 och namn. V57. Plan 1. Och så kan vi också skriva våra namn där va? Så. Så. Då får vi det här nere automatiskt eftersom jag har döpt den till det. Sen skapar vi nästa ritning, högerklickar, väljer New Sheet och då kan vi välja den direkt här, A3BH90. Vi lägger in nästa då, som blir plan 2. Då ser vi att den passar också in fint här. De här sakerna som jag har gjort, de kan jag ju blocka bort sedan, de olika littra och sträckningar.